I början av 1900-talet var de seglande stridsfartygens tid definitivt ute. Flottans ansikte förändrades radikalt. Utvecklingen blev språngartad. Här bogseras linjeskeppet Stockholm till Skeppskyrkogården. Och slut var det också för de första pansarfartygen från 1870-talet. Jan Erikssons monitorer, hos oss kallade tredje klass pansarbåtar. Här ligger en på Karlskrona örlogsvarv och väntar på den sista resan. 1910 hade Sverige byggt upp en imponerande flotta av för sin storlek slagkraftiga pansarskepp, eller pansarbåtar som de då hette. Här löper några ut från Stockholmsvarvet till övningar i Östersjön. Det är dristigheten här, och sen följer tapperheten och manligheten. Tillsammans hade vi då 12 skepp, vardera bestyckade med 8-10 pjäser från 25 till 15 cm kaliber och ett flertal så kallade snabbeldskanoner. Med duktigt folk i eldrummen så kom de upp i 16 till 18 knops fart. Även torpedbåtsflottan hade redan då nått ansenliga dimensioner. Här följs skeppen av första klass båtar av Polaris-typ som inte försatte chansen att redan på väg ut genom Lindalsundet börja sina taktiska övningar. Andra klass torpedbåtarna var mindre och hade bara en skorsten. Men de hängde hyggligt med i svallvågorna ändå. Och det var en bra förövning för att snarast vänja besättningen av med sjösjukan. Och sjösjuka fick inte våra matroser vara ens på landbacken. I riktarhallarna fick artilleristerna helt klart för sig de prövningar som väntade ombord. Begreppet simulatorer var som synes inte något okänt begrepp i svenska flottan i början av seklet. Oskar II var amiralens flaggskepp och förde 2 21 cm och 8 15 cm kanoner. Och minan var tidigt ett viktigt vapen. Minkryssaren Claes Fleming, specialbyggd, från 1912 kunde snabbt lägga ut ett stort antal sjöminer. Ledningen för vårt sjövapen led inte heller på den tiden av konservativa tankegångar. Ubåtsvapnet föddes med Hajen redan 1903 och fler båtar följde som hade den gamla kanonbåten Blenda som depåfartyg och bas. Här kommer ubåtarna nummer 2 och 3 och här görs det förberedelse till dykning på den första Valen, den enda ubåt som byggts utanför landet, nämligen i Italien. Den här bilden är unik. Vår första ubåt Hajen med sina fasta periskop uppsöker sitt rätta element. Hårda övningar till sjöss stundar. Torpedbåtarna var farliga för de stora skeppen och måste förstöras. Och så föddes torpedbåtsförstöraren, eller jagaren, som de kallades hos oss. De första så kallade koljagarna, det var Mode och Magne, byggdes i England, och resten byggdes här hemma. Det var Vale, Ragnar och Sigurd. De hade 4 torpedtuber, 4 7,5 cm kanoner och 30 knop gav dem ett aktningsvärt stridsvärde. Och sen kom också Hugin och Munin. De fick som första fartyg ångturbiner. Men första världskriget bröt ut och tiden var mogen för nya skepp. De 3 Sverigeskeppen kom till i rask följd. Här ska drottning Victoria döpa sitt eget skepp på Lindholmens varv i Göteborg den 15 september 1917.
Högste befälhavaren över kustflottan 1921, amiralen Wachtmeister, kunde nu blicka ut över en imponerande flotta. Sverigeskeppen med sina 4,28 och 8,15 cm kanoner kom upp i hela 22,5 knop och de innebar en avsevärd förstärkning av vårt sjöförsvar. De här fartygen kom att inge respekt hos eventuella angripare under 3 decennier framöver. Även ubåtsvapnet växte och nya och större effektiva båtar byggdes hos Kockums i Malmö. Och redan i början av 20-talet var flyget en viktig faktor i de taktiska övningarna. Här går larmet om att flottan är i sikte. Man fick inte glömma heller pistolen som synes. Spaningsrapporterna till ubåtarna lämnades på den tiden på ett, som synes något omständigt, men om vädergudarna var goda, absolut bergsäkert sätt. Klädsel för strid var sommartid både lätt och elegant. Och i förberedelse för strid ingick att skydda vitala delar mot bland annat granatsplitter. Manskapets beslagna hängkojor dög utmärkt för det ändamålet. Svensken Jernberg hade uppfunnit en dimbildningsapparat som före radarns tid gav ett gott skydd. Och här drar sig Sverigeskeppet undan den fientliga eldledningen. Och ubåtarna är med. Här dyker uttern. Och de cigarrliknande torpedbåtarna klarade sig förvånansvärt bra i grov sjö. Och här kommer vår första motortorpedbåt, inköpt i Italien 1920. 305 kilo projektil ur varje eldrör. Här kan man tala om eld. Och här har vi prins Oscar och amiralen Ehrensvärd, far till både en amiral och en general. Åter till sjöss. I alla pannorna eldas det för högtryck. 28 cm projektiler matas in i laddläge. Och även sjunkbomber fälldes mot ubåtar. Och här gick salvan som täcker fint vid målet. Och säckmålet byttes ibland ut mot en riktig båt. Här går den gamla torpedkryssaren till botten efter några välriktade salvor. Ibland saknades ett fartyg i kustflottans övningar. Det var den vita svanen, pansarkryssaren Fylja, som med de yngsta kadetterna ombord korsade världshaven på varma latituder.
Då blev det en och annan fest ombord, men även här hemma kopplade blåjackorna av ibland med flickor och dans. Och flickornas iver att få komma igång var synbarligen ganska stor. Så blev det tjo och kim på backen. Medan dansen blev liksom lite stillsammare akterut hos officerarna. Noteras bör det att högerhandens läge ligger liksom lite högre upp. Ofta ordnades det tävlingar av olika slag ombord. Det kunde bli lite blandning av lek och allvar. Signalering, laddövning och följa John till exempel. Och här väntar stafettlaget på slutmannen i målet. Idrotten har alltid varit en viktig aktivitet bland fartygsbesättningarna. Här ror man på Stockholms ström om drottningens pokal. Och inte oväntat var det denna gång Bohusgrabbarna som vann. Bland flottans idrottsmän fanns också en blivande olympisk guldmedaljör. Här får löjtnanten Johan Gabriel Oxenstierna sitt första pris i militär trekamp av statsrådet Ribbing. Men tiden gick vidare och nya fartyg kom till, bland annat jagare av internationell klass. 1926 Ärensköld, 1931 Claes Horn och sen statsjagaren Göteborg med systrar. Och 1932 kom jägarenbåtarna som pansarskeppens ubåtsskydd. Ubåtsdepåfartyget Blenda blev ersatt av den gamla pansarbåten Svea som byggdes om för detta ändamål. Flygplankryssaren Gotland sjösattes 1933 och blev ett världsunikt fartyg. Men så var hon också en hybrid mellan en kryssare och ett hangarfartyg. 8 flygplan tog hon som sköts ut med katapult och som man sen plockade upp med en stor kran. Huvudbestyckningen var 6 15 cm kanoner och hon fick den märkliga kontrakterade farten av 27,5 knop. Gotland fick i andra världskriget sina flygplan utbytta mot luftvärnskanoner. Men det ändrade inte det faktum att hon förblev ett av flottans allra trivsammaste fartyg. Och amiral Fabians Tam inspektion av fartyget gick säkert bra. Gotland blev flaggskepp i spaningsavdelningen som här intagit rättvänd kolonn. Flottan har gärna visat upp sig för svenska folket. Här kan år 1937 Sveriges flotta, föreningen, ordna ett besök ombord på pansarskepp, jagare och ubåtar. Och så bröt andra världskriget ut med flera vargavintrar i släptåg. Kustflottan hade det kärvt i Hårsfjärden-isarna. Här ligger spaningsavdelningen infrusen. Observera sparkstötningen väl parkerad vid jagarsidan. Och här försöker man såga loss fartyget. Och permittenterna behövde den tiden inte missa sista permittentbåten. Jagarartilleristernas vinterutrustning var inte speciellt praktisk. Men huvudsaken var nog att den var varm. En av flottans viktigaste och tyngsta uppgifter under kriget var att skydda vår sjöfart. Den gick ut efter våra kuster, men också lejdbåtarna från fjärran land måste eskorteras på svenskt territorialvatten. Handelsflottans sjömän utförde utan knot ett mycket riskabelt jobb för att få in livsviktiga varor i landet och hålla andningshålen till sjöss öppna.
vinga siktades drog sjömannen en djup suck av lättnad. Ubåtsfaran var stor. Här kommer Gripen, systerbåt till Ulven, som 1943 sänktes av en mina in i sitt eget övningsområde på svenskt vatten. Men nya fartyg byggdes och gamla fick en ansiktslyftning. Här ser vi minkryssaren Claes Fleming. 1940 fick svenska flottan ett viktigt tillskott. Här leder Svenska Lloyds Patricia, blivande ubåtsdepåfartyg för 30 år framåt, våra från Italien inköpta jagare. Först kommer de mindre, Romulus och Remus. Och sen Puke och Psilander. Och hemfärden blev minst sagt äventyrlig. Och man övade och övade och övade. Och ansvaret för att beredskapen var god vilade till stor del på duktiga chefer för kustflottan. Här sitter amiralen Ekstrand och hans flaggkapten Erik Anderberg och planlägger för nästa övning. Och Sverigeskeppen, som fått en omfattande modernisering, var fortfarande de tyngsta och slagkraftigaste enheterna. Utan tvekan spelade de en viktig roll vid bedömning av svenska försvarets styrka. Och minst men inte svagast var motortorpedbåtarna. Efter några Italien- och Englandsköp byggde vi i fortsättningen alla på hemmaplan, Kockums i Malmö. Och det blev hela 40 stycken. Jagarolyckan 1941 var en svår förlust, främst i liv. 33 man omkom. Men dessutom förlorades 3 viktiga fartyg som behövdes i eskorttjänsten. Jagarbyggena forcerades och därför kom en ny jagartyp till. Av modeklass. Något fjärde pansarskepp av Sverigeklass fick vi aldrig. Istället byggdes kryssarna Tre Kronor och Göta Lejon, Sveriges största stridsfartyg genom tiderna. De blev inte färdiga förrän efter kriget, men blev en mycket vass tagg i den svenska igelkotten. 90 000 hästkrafter fick upp 180 meters bjässarna i 33 knops fart. Och för första gången infördes helautomatiskt 15 cm artilleri. Fartygen hade i övrigt en jagares alla vapen och kunde väl därför också betraktas just som stora jagare. Utanför våra kuster spridde de krigförande sina miner och ville också själva ut mängder av sådana. Stort ansvar vilade på minsveparna både under och efter kriget för att hålla lederna fria. Här ser vi några bilder från uppröjningen efter kriget och många nya minsvepare tillfördes flottan. Här kommer hanebåtar som tillsammans med större svepare av Örskärsklass drar på avstånds- och andra svep. För att öka möjligheten att snabbt få ut en stor mängd miner till skydd för våra svenska farvatten så byggdes minfartyget Älvsnabben. Och sen övertog hon efter kriget Fylgias och Gotlands roll som långresefartyg. Och fartyget har successivt försetts med moderna vapen och utrustning för att hålla utbildningen på en hög nivå. Att flottans fartyg består av stål och maskiner ändrar inte på det faktum att deras besättningar i första hand ska vara sjömän. Den bästa grundutbildningen har getts och ges på seglande skepp. Jaramas byggdes 1900 och här ombord har unga grabbar, i början var det skeppsgossar, fostrats i sjömanskap och segling under nära ett halvt sekel. De här bilderna är från aspirantkursen 1941. Och de här utbildningsprinciperna har man inte ändrat på. De modernare, Gladan och Falken fortsätter med segelfartygsutbildningen.
Och även om våra allra senaste fartyg av Spica-klass är fullproppade med gasturbiner, helautomatiska vapen och elektronik, så måste till syvende och sist de bemannas med sjömän. Och låt oss nu avrunda den här kavalkaden med något som flottans folk alltid och med rätta varit stolta över och uppskattat. Som genom åren skapat både högtid, festivitas och fighting spirit. Flottans musikår spelar Ivar Widners signalmarsch.